Hej. Alltså det känns så sjukt att sitta här och prata med sig själv. Det hade känts bättre ifall någon hade stått där typ filmat. Men ja, hej allihopa. Jag är inte så bra på det här med att spela in filmer, men jag tycker det är roligt och jag tycker om att redigera och så på datan. Så jag försöker mig på att göra film i alla fall. Och idag så har jag tänkt göra en sån här tag about me. Typ. Det är ungefär 50 minuter kvar innan jag ska börja dra mig mot tandläkaren, så därför så tänkte jag att jag kör på en liten video helt enkelt, för jag har ingenting annat för mig. Och det var sista gången som jag gjorde någonting med mina kläder, mitt hår eller någonting, för att jag förstår att det är väldigt irriterande. Och här är anledningen till att jag ska till tandläkaren. Ja, jag slog ut en tand när jag var 10. Där har ni en liten fakta på mig. Nej, nu ska jag sluta babbla och köra på med den här taggen. Och jag har den här på datan. Så att ni inte undrar varför jag kollar ner hela tiden. Okej. Mitt första frågan är ditt mellannamn. Jag har 2 mellannamn och det är Fredrika Maria. Så jag heter Emelie Fredrika Maria Lund. Jag tycker om mellannamn är lite gammaldags och sådär. Men jag nöjer mig med dem, för jag kan inte göra någonting åt det. Mitt favoritämne i skolan. Ja, nu är det ju foto självklart. Men i grundskolan så var det nog idrott. Jag tycker om praktiska ämnen. Så ja. Favoritdryck, det är Fanta. Kanske de flesta vet, men inte ni som inte känner mig vet inte det, så Fanta. Favoritlåt just nu. Alltså jag lyssnar väldigt mycket på Spotify. Och jag lyssnar på såna här typ, alltså listor som andra har gjort. Så jag har nog inte någon speciell favoritlåt just nu. Men jag tycker om ganska så här fartiga låtar, eller vad man ska säga. Det beror på vilket humör jag är på. Jag tycker om typ allt. Jag kan lyssna på allt. Från typ... Okej, jag lyssnar inte... Man kan säga, det jag inte lyssnar på det är opera. Annars lyssnar jag på allt. Så kan vi säga. Favoritmat. Allting som har med köttfärssås att göra, eller köttfärs. Jag älskar köttfärs. Så typ tacos, tacopaj, köttfärssås och spaghetti. Ja, allt med köttfärssås, köttfärs. Förlåt, kanon. Det senaste du köpte. Ja, det var en bra fråga. Senaste jag köpte var nog... Alltså jag kommer inte ihåg. Det måste nog vara typ... Alltså senaste största jag köpte så mycket, det var ju Pullared tror jag. Skitsamma, jag vet inte. Jag återkommer tror jag. Nej det gör jag inte, för jag vet inte vad jag har köpt. Skitsamma, jag har köpt någonting. Säkert med mat eller godis eller någonting. Vi köper det. Jag köpte godis senast jag köpte någonting. Favoritbok för alltid. Oj. Jag läser typ aldrig böcker. Så den var väldigt svår. Men jag läste den här Ego Boost av Isabella Löwengrip. Och den var väldigt bra. Den rekommenderar jag, tror jag. Till de som är lite yngre kanske. Jag läste den kanske var 15-16 där omkring. Favoritfärg? Rosa. Vad annars? Nej men rosa och turkos är mina favoritfärger. Har du något djur? Ja, en katt. Hon heter Sudda och hon är snart 5 år.
när hon är 5 år. Fan, helvete. Hon fyllde 5 år i somras. Ja, 5 år. Favoritparfym. Det får då bli de här. Favoritparfym är alltså den här. Som är från Britney Spears. Den tycker jag väldigt mycket om. Ni ser, den är snart slut. Eller ni kanske inte ser den, men den är snart slut. Det är bara en sån bit kvar. Och sen tycker jag väldigt mycket om den här som också är från Britney Spears. Som är slut, men jag köpte precis en ny. Och den luktar helt underbart. Den är jättegod. Kan man säga att den parfym är jättegod? Den luktar jättegott. Ja, mina favoriter. Kan inte välja. Favoritlov, semestertid. Jag måste nog säga sommaren. Jag älskar vintern och jag älskar hösten. Det finns både höstlov och vinterlov. Men alltså sommaren slår nog allt. Och då fyller jag år också, så vi tar sommarlovet. Är du gift? Nej. Vilka länder har du varit i? Alltså jag är så flygrädd. Jag har aldrig flygit. Och jag har sånt kontrollbehov, så jag vågar knappt åka någonstans om jag inte åker med någon som jag känner mig trygg med. Så jag har typ varit i Finland. Och ja, Finland har jag varit i, typ. Det där kändes pinsamt. Jag har varit i ett land. Ja, vi fortsätter. Pratar du något annat språk? Nej. Men min pappa är finsk, men han kommer från ett svensktalat finskt land. Så han pratar inte finska. Men finska tycker jag är ett ganska coolt språk, så jag skulle gärna lära mig finska. Ja, jag pratar helt enkelt bara svenska. Men syskon har du? Jag har 3 syskon på pappas sida. Favoritaffär? Ja. Favoritaffär. Det får nog bli... Alltså jag handlar typ inte i någon speciell affär så här väldigt mycket. Jag typ ser något snyggt, så går jag in i den affären. Och så tänker jag inte på vilken affär där liksom. Visst, här i Katrineholm då finns det typ bara H&M och Åhléns och Kappahl och de där. Alltså det finns inte så roliga kläder där, så jag passar nog hellre på att köpa kläder när vi åker typ till Norrköping eller Eskilstuna och sådär. Och då tänker jag nog på vilka affär jag går in i precis. Favoritrestaurang? Och det är också där frågan. Jag äter inte så ofta på restaurang, men här i Katrineholm när jag äter på restaurang så går vi nog ofta till Kolgrillen. Kommer inte ihåg vad den heter. Men det är i alla fall en sån grekisk restaurang. Och den maten är jättegod alltså. Jag älskar den maten. När grät du senast? Ja, när grät jag senast? Alltså jag kommer inte ihåg när jag grät senast. Jag brukar vara sån här känslomänniska som typ ena gången så är jag jätteglad och andra gången så är jag ledsen, andra gången så är jag typ hyper och sådär. Men nu var det nog ganska länge sedan som jag grät, tror jag. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Vi kör på nästa fråga. Jag kommer inte ihåg när jag grät senast. Ja. Här. Den bloggen, om ni ser. Hennes blogg brukar jag kolla på lite då och då. Så det är typ de 2 bloggarna som är mest intressanta för mig. Favoritfilm? Samma där, jag kollar aldrig film om det inte är så att typ någon kompis verkligen vill kolla på film och jag typ
Alltså jag kollar inte film nödvändigtvis om jag själv bara sitter hemma, utan då tittar jag hellre på typ, ja, jag gör hellre någonting annat än att kolla på film. Det är nog bland det tråkigaste som finns. Favorit tv-program får nog bli antingen Familjen Kardashian eller Idol, det är bra, det som går just nu. Alltså jag var helt, första 2 åren med Big Brother så var jag helt såhär, åh herregud jag får inte missa något avsnitt. Men nu, alltså de är ju så jävla dumma där inne i huset så jag typ blir bara irriterad när jag kollar på det. Så det har sjunkit lite i mina ögon, men just nu så är det typ Idol jag kollar på som jag verkligen vill kolla på så. PC eller Mac. Mac. Vad har du för mobil? Jag har en Samsung Galaxy S4. Och jag kommer nog aldrig eller väldigt sent byta till någonting annat än Samsung, för jag älskar Samsung. Hur lång är du? Jag är hela 1,60 lång. Och jag har faktiskt kommit på en liten bra sak med att vara kort. Eller kort och kort, men jag är kortare än alla andra så jag säger att jag är kort. Och den bra saken är att man kan ha på sig typ så här jättehög klack utan att det ser jättekonstigt ut. Och det är skitbra. Så om jag kommer med klack till skolan så är det typ så här, du är lika lång som alla andra. Det är kanon. Och kan du laga mat är sista frågan. Och det är ju beroende på vad de menar med kan du laga mat. Jag kan ju laga vissa maträtter, men jag är inte så bra på att krydda och jag är inte så bra på, alltså nej, jag kan inte laga mat. Jag måste nog följa recept när jag ska laga mat och då kan inte jag säga att jag kan laga mat. Så sista frågan, nej, jag kan tyvärr inte laga mat, men jag vill nog lära mig att laga mat. Så ja, där har ni lite fakta om mig och nu ska jag nog bara vilja prata och redigera lite och klockan är nu 20:09 och jag ska gå till tandläkaren om cirka 40 minuter. Nej, jo, 40 minuter. Eftersom det ligger precis här uppe. Det knockade i min armbåge. Ja, nej, idag ska jag nog bara ta lugnt, plugga lite körkort och